Ja. Jag vet ju då i vanlig ordning inte om det här överhuvudtaget hörs. Eller om... Ja, titta. Jag är inte spegelvänt. Ja, vi har på och tjafsat lite med det här under dagen. Men klockan är ju 1:01. Jag vet inte... Hans... Men gud! Alltså, ja. Jag själv blir tvärtom i relation till... Ja, jag är rätt vän för er. Men jag är... fel vän för mig själv. Jag bara klockan är, oj nu blev klockan 7, men jag väntar på någon slags okej från Hans-Åke Lilja som är min mitt allt vad det gäller sociala medier och hemsidan. Det är han som sköter min Facebook, min Instagram och som har liksom fixat i ordning så vi har det här. Och han ska förhoppningsvis nu, eller du kanske har... och sen så kommer det... Sen, jag har gjort det här en gång tidigare. Och det gick bra då. Och då var bilden felvänd för jag hade använde min dator. ja, Hans Åker säger, allt ser okej ut. Kör! Så där, härligt, bra. Då är det så här att det har kommit in lite frågor i förväg. Några kommer säkert att dyka upp medan vi pratar. Och jag kan omöjligtvis försöka hålla kontakten med er. Jag tycker det här är absurt till att börja med. Du flimrar hjärtan. Jag trodde det var jag som hade glömt en cigarett. Utan att släcka den. Ja, det betyder något. Att alla är glada. Så att jag kommer inte kunna läsa era frågor. Jag hinner inte med det. Jag föredrar att hålla kontakten med er så här. Så att Hans-Åke samlar upp era frågor. Och de som han tycker liksom verkar lämpliga att jag ska svara på. Ska jag försöka göra. Så jag kommer kolla mejlen om en stund. Men vi har några frågor som har kommit in i förväg. Och de ska jag verkligen försöka besvara. Det roliga är att jag tror inte en av frågorna berör den här boken som jag har skrivit ganska nyligen. Men jag besvarar dem ändå. Eller jag skrev inte så nyligen, jag skrev den förra våren. Men ändå. Ja, jag tar. A few of the questions are in English. So I'll try to answer in that language. If I can. No puedo contestar preguntas en español porque es demasiado difícil para mí hacerlo así. Non ho bisogno di domande in italiano, è più difficile per me. Så, nu har jag fått visa upp alla mina språkkunskaper. Så, men then we have someone called Skylar who has asked, do you have any spiritual beliefs? No, I don't. Unfortunately, I was very interested in religion in a younger age, and I've read a lot about religious beliefs and different ways that people have tried to connect with something larger than themselves in the past, and I still do. I have a book about medieval scholasticism on my nightstand at the present, reading about Thomas of Aquinas and all that. So I'm still very interested in how people are, as I said, trying to connect with something bigger than themselves. And I'm very, a lot of my recent works, my books, have dealt with this thing, people trying to establish a contact with something else. But me myself, I don't have what you might call a spiritual belief, no. But I'm pragmatic. If people believe in God, or if they claim to have seen a ghost or a spirit or been touched by another presence, it's very possible. But not me myself. I don't have any system of beliefs. Sorry, English. A few of you who are English speakers, I will now go back to Swedish. Oh shit, that was English too. Nej, den var på svenska. Sigdalos, det känner jag igen. Du har frågat,
Mm-hmm. Att jag snackat om en potentiell uppföljare till Låt din rätte komma in. Ja, Låt din rätte komma in var min första bok. Jo, jag fick alltså en typ av lite mer än en bild, mer något liknande en vision, ett badrum av i Los Angeles av alla ställen. Har ingenting med arbetet att göra, semesterresa. Men när jag kom in där av någon anledning så fick jag en slags total bild för hur en uppföljare till Låt din rätte komma in skulle kunna se ut. Vad den skulle handla om, vad känslan skulle vara. Och det stod, allting stod fullständigt klart för mig under en stund. Och jag behöll den känslan ett tag och sen så någonstans längs vägen så försvann den. Men den skulle vara den skulle utspelas i nutid. Och handla om Oscar och Eli och vad som hände med dem efteråt och vad de är nu. Det skulle beröra, kom ihåg, att Oscar måste komma tillbaka till Blackeberg för att hans mamma har dött. Och det var mer. Men tyvärr har jag tappat bort det. Och jag kan inte hjälpa det, jag tror på Stephen King där. Att inte skriva ner för mycket, därför att det som är dåligt försvinner på vägen. Eller det som egentligen inte hade någon livskraft. Det andra, det kommer man ihåg. Och jag har så jävla mycket annat. Jag vet att det finns ju en del som skulle tycka att det var kul, men uppföljare till Låt din rätte komma in. Och kanske kommer den tillbaka. Och åker tillbaka till Los Angeles och går in i det där badrummet så kanske. Men för närvarande så, nej. Jag har många böcker framöver som jag vill skriva och det är inte en utav dem. Den skulle kanske heta... Fast det är en så jävla knölig svensk titel. Jag vill att den släter. Jag har ju använt Let the Right One In, Let the Old Dreams Die och What Kept You So Long har jag skrivit en kort novell som heter, som väldigt vagt följer upp. Så att jag hade egentligen bara som titel kvar Until My Mouth Dries. Vilket är en rätt schysst titel på engelska, svårare på svenska. Tills min mun torkar ut. Det är, ja. För att använda samma sång, alltså fler citat från den. Yep, och nu, now we're switching into English again. From where do you have those bizarre ideas for your books? Is it something to do with your childhood and society in the past and present? Aj, inte fan vet jag. Jag får bilder. Jag var ståuppkomiker, jag var trollkar i många år. Jag var ståuppkomiker i många år. Under den perioden jag skrev också väldigt mycket text till andra ståuppkomiker, då var min hjärna inställd på att hitta, se det roliga, komiska, bizarra, underliga i vår tillvaro. Eller att hitta på grejer liksom utanför det. Och det pluggspåret var då uppdraget i hjärnan. Men sen så kom jag då till slut, när jag kom på att jag skulle skriva skräck, så, och det visade sig funka, och att det till och med gick att leva på. Sen dess är det den plogen som går genom hjärnan och det är så mina bilder ser ut. Jag insåg till min sorg i viss mån, för några år sedan så blev jag faktiskt erbjuden att på grund av gamla kontakter, jag skrev en stor del av en tv-serie som heter Reuter och Skog. Och han som då regisserade den, Anders Lenhoff, som nu håller på med det här American Song Contest. Han var då producent någonting ihop med Christer Björkman så här, till Melodifestivalen. Och han undrade om jag kunde tänka mig att skriva manuset. Alltså, eller i alla fall vara med och skriva manus. Alla de här sketcherna, roliga grejerna, allt det här de gör som inte är musiken. Och jag sa, ge mig 2 dagar så får jag testa om jag är rolig fortfarande. Och det var jag inte. Jag kunde titta på den typen av grejer. Det var plogspåret, feluppdraget. Jag hade en rolig idé. Som var människor som alltså, hade jobbat väldigt mycket i bakgrunden i Melodifestivalen. Som sen hade fått så lysande karriärer på grund av sitt jobb med Melodifestivalen. Det skulle vara ett väldigt kul grej. Kille som jobbat liksom, i bakgrunden med liksom, det minsta pyrot. Och så har en bild på honom. Och sen nu idag och så ska man se hur han står vid liksom, det här stora gruvhålet i Kiruna. Som det är han som har sprängt ut. Det var en ganska rolig idé. Och så tar liksom andra kranmaskinister, alltså så här, folk i bakgrunden. Och hur de sen, wow, det blir något helt annat. Men det var den enda roliga idé jag hade. Så det gjorde jag inte. Sorry, I switched back to Swedish. Where do you get those bizarre ideas for your books? No, it's just images coming up. And I can't really say where they come from. I just talked about this earlier, where I had this like vision of a follow-up to that right one in, a full-scale novel.
just came to me, and then I lost it, and I couldn't get back to that feeling, the thing I wanted to do, which I thought at the moment in this bathroom in Los Angeles, I thought, whoa, this is a great idea. This is a great, you know, general feeling for the book, like the idea of snow in Let the Right One In. When I decided that this will take place in winter, there will be snow. Whoo, this is important for the feeling of the book. I had a similar kind of feeling towards Until My Mouth Dries, if that's the name of it. And then I lost it. So, and I don't really know. I can't control this. I mean, I have still a lot of images in my head, which I could base stories on. But usually it's when two of these or three of these images start to collide, then the basis of a story is formed. Otherwise, if you have just one idea, okay, you could write a 7-8 page novel, short story, from just one idea. But for a longer one, 20, 30, 40 pages, you need more things colliding, creating friction. But where the images come from, I do not know. They're just there and demand to be taken into use somehow. Okay, sorry for inadvertently switching back into Swedish. Hey, ora parliamo italiano. Nej, det ska vi inte. Nu, sorry, switching back to Swedish now. Då har vi en Maria VVK, enkel VWK, som frågar lite hur mycket veto och kontroll man har i sin text när det gäller publicering. Om man har knepiga scener, hur fri är man i sitt skrivande i relation till förlaget? Det där kan ju vara naturligtvis väldigt olika. Ordfront, som är mitt förlag, verkligen mitt förlag, har ju varit väldigt släpphänta i förhållande till mig. Att jag får faktiskt typ skriva vad jag vill. De hade lite åsikter om Låt den rätte komma in för många år sedan. Att det var lite grejer som skulle byta plats, man kanske skulle skriva till en prolog eller sådär. Men sen dess så är det... Den redaktören jag hade då, Elisabeth Watson, hon var mer att... det är inte nog med blod. Mera skräck, mera blod. Ja. Jag ska göra så gott jag kan. Och numera har jag Jan-Erik Pettersson som redaktör. Som på den tiden var förlag. Det var han som upptäckte Låt den rätte komma in. Det var han som tog den. Det var han som sa, den här vill vi ha. Yippie! Som är Kjören Ferdinand. Han är numera redaktör och Han går in på grammatiska grejer om jag gjort något fel eller något faktafel, speciellt om det rör fotboll. Men i övrigt så är jag väldigt fri att skriva som jag vill, får jag säga. Det kan låta nästan förmätet, men jag skrev en bok som, och det är något helt utanför mitt gängse, en bok jag gjorde ihop med min hustru som heter Alternativa fakta om fåglar. Där jag bara skrev 25 stycken helt absurdistiska betraktelser kring svenska fåglar och ett par påhittade fåglar. Och jag skickade liksom tre utav dem till Pelle Andersson, som är förlagschef och numera ägare av Ordfront. Jag skickade tre texter och han sa, ja okej, bra, men när kommer resten? När kan vi publicera? Trots att det var en bok utanför. Så att jag tror Ordfront bedömer att om jag har skrivit en bok och den inte är genomrisig, så finns det kanske lite folk som vill läsa den. Och det är naturligtvis ett ofantligt privilegium som författare. Och sen så är det ju ofta tillräckligt många som vill lyssna eller läsa, så att jag kan fortsätta. Det är det. Men vad gäller gränser, det där är så jävla olika på olika förlag. Eller vad man är som författare, så jag kan inte säga något generellt om gränser och duttande som Maria frågar här. Hur mycket dutta? Filmmanus och tv-manus. Det är en annan historia. Det där duttas den så in i helvete. Jag skulle ha skrivit kanske... Jag skulle inte ha skrivit Stephen King-takt. Men jag skulle ha skrivit kanske 3-4 romaner till om inte jag håller på med film och tv. Och även projekt som bara dött. Jag var uppe i version 16 av vissa avsnitt av tv-serien Lilla Stjärna till HBO. Och höll på med det ett år innan de sa, nej, vi tror inte det trots allt. Trots att vi har liksom hållit på med det här så mycket. Vi struntar i det här nu. Det är mycket tid. Eller jag och Thomas Alfredsson höll på med Bröderna Lejonhjärta. Det är mycket. Film och tv. Det är jättekul. Ibland blir det ju för fan av.
och blir bra i min tur. Jag har haft sån väldigt tur. Så att jag, ah, skit i det. Så om jag läser, och så frågar Maria, har flera frågor. Hon frågar också om jag läser om mina texter ibland. Och hur känslan är om det. Om jag har ångrat något jag har skrivit. Ja, alltså nej, jag läser aldrig om mina... liksom, för att det är så jävla kul att läsa texter. Jag kan bläddra i någon bok ibland för att påminna om någonting. Men framförallt så läser jag om dem när jag läser in dem som ljudbok. Då läser jag den. Och det är väldigt, det är roligt, för det är som ett hej då till texten. Det är ofta en bra bit efter jag har skrivit den. Jag är ju ofta då långt inne i att skriva något annat. Men sen kommer den här gamla godingen, verkligheten då, wappidappi, som jag läste in för ett par månader sedan. Fast det var ett år sedan jag skrev den. Och det var roligt. För jag läste in och liksom, men fan, som Larry David skulle ha sagt. Det är bra. Språklig, schysst nivå alltså. Det här, jag fick fan till det här. För det ska man veta med verkligheten. Att den, jag skrev den på 5 veckor eller någonting. Jag fick bilden av hur Heidi sitter i den här fåtöljen. Ser en död för de som eventuellt har läst den. Jag ska inte spoila. Trots att vi har utlovat spoilers. Så ska jag inte spoila. Men jag fick den här bilden av hur Heidi sitter i den här fåtöljen. Mickad, klar, ljussatt, sminkad. Döende fluga på fönsterbrädet. Hon tittar in mot kameran, tittar tillbaka, den är borta. Och då var det bara en fråga om att ställa en massa frågor till mig själv. Varför sitter hon i den här fåtöljen? Vad är det här för sammanhang hon ska intervjua sig? Och hur i helvete försvann flugan? Hur gick det till? Och sen så fick jag bara ställa en massa frågor till mig själv. För att reda ut det. Det var frågan om... Oh, gud, jag svävar ju iväg. Nej, jag läser inte om mina texter. Jag har då skrivit en novell som heter Ett fall i vila, som jag skrev till någon sån här Expressen-bilaga för ett antal år sedan, som är i särklass det sämsta jag har skrivit. Det finns folk som fortfarande retar mig för att jag har skrivit den överhuvudtaget. Det var en sån bra grundidé. Ett sånt här låsta rummet mysterium, men sen så ballade det ur. Jaha, om jag har något konkret tips på skrivdisciplin, det är fortfarande Maria som frågar. Så där är det. Om man skriver in sina frågor i förväg, då får man svar på dem. Fan vad det är förvirrande att höger och vänster är tvärtom. Ja, nej, jag har inget riktigt. Jo, jag har ett tips. Alltså, naturligtvis, om man är aspirerande författare. Det är ju liksom att sätta sig den här timmen. Om man bara har en timme, man studerar, man jobbar, man har en timme. Den här timmen är vikt åt mitt skrivande. Sitta av den timmen, kanske inte skriva ett ord. Men det här är den timmen jag ska skriva. Sen kanske jag inte lyckas med det, men jag har den här timmen. Och man får ifrån till familj, vänner, vad man nu har för grejer, som en timme kan man liksom i allmänhet frilägga. Moa Martin som skrev på nätterna, men jag ska inte vara sån. Jag har jobbat på fritids och haft hjärnan full av hur man ska fixa alla konflikter med barn samtidigt som jag skrivit flera av mina grejer. Men det var en kort tid. Nu svävar jag ut igen. Skrivdisciplin. Numera har jag det efter att jag fick typ kramp med min roman Himmelstrand. Så till slut påhejade min son som tyckte att jag skulle göra så här. Så det är så här, skriv bara några sidor. Skriv, bestäm dig. Skriv några sidor. 3, 2. Och att det får bli hur dåligt som helst. För jag tyckte allt jag skrev blev dåligt. Jag hade skrivit kanske på en tredjedel av boken. Jag skrev en mening, ett stycke, raderade dem. Allt blir bara skit. Varför håller jag på med det här? Vem är intresserad av det här? Vad finns det för mening att hålla på med det här överhuvudtaget? Men till slut, efter 2 månaders icke-skrivande, så sa jag, nej, det får bli hur dåligt som helst. Men det ska bli 3 sidor per dag. Och har jag skrivit 4 sidor, då får jag sluta om jag vill. Och på det viset löser det sig. Sen började jag skriva 3 sidor per dag, fast oftast fler. Men i alla fall minst 3. Och de blev inte så dåliga. Den är ju rätt utflippad, den boken. Men kanske delvis på grund av att jag var tvungen att bara ge mig själv helt fria tyglar. Vad fan ska det här ta vägen någonstans? Ja. Maria! Du kommer ta upp halva den här sändningen. Men nu kommer din sista fråga. Vilken är den skräckis bok och film som påverkar dig mest och liksom följer med? Jag tror att majoriteten av de som tittar på det här förstår referensen. Återigen, fått av min son en julklapp. Eller någon födelsedagspresent. Födelsedagspresent var det nog. Halloween. Men jag tror egentligen den som har
den som har egentligen påverkat mig mest, det är en film och bok som heter Hellraiser. Eller The Hellbound Heart, som den långnovellen som den är baserad på heter, av Clive Barker. Som även har skrivit och regisserat filmen Hellraiser från 80-talet. Det är nog den film jag sett flest gånger. Och det är den, och den har... Jag är väldigt förtjust i det. Vi pratade tidigare, eller jag pratade om det här med transcendens. Att sträcka sig utanför de jordbundna människans begränsningar. Och det handlar ju Hellraiser om. Visserligen i det här fallet så är det njutningar. En person som är helt dekadent. Eller han är helt, liksom har gått igenom allt vad det finns av njutning att få med denna jordiska kropp. Och vill sträcka sig ut till dessa cenobiterna, till The Lament Configuration. Som för övrigt var, det är min lilla vinkning, Rubiks kuben, låter det att komma in, är en slags Lament Configuration. Den här lådan, som den här pussellådan, som gör att man kan få kontakt med cenobiterna som kan erbjuda liksom njutningar bortanför det han kunnat föreställa sig eller uppleva i detta jordiska liv. Sen ser dessa njutningar inte alls ut som han har hoppats. Och den är det konceptet, och sen Pinhead, som naturligtvis många känner till, alltså hela den, de cenobiterna och hur de har... Blotta idén det här om att sträcka sig utanför mänskliga villkoren, och att det då visar sig vara något helt annat än det man trodde att det skulle vara. Det här som kunde erbjudas från den andra sidan. Så att jag skulle, totalt sett skulle jag säga Hellraiser. Men nu har jag fått den här fina t-shirten. Så att det är inget kul med där det står bara så här, Halloween eller Scream. Det är roligt med en liten referens. Någon sån här turisttröja till Overlook Hotel eller något sånt där. Ja. Sen kommer en fråga från Jennifer Malmros som undrar vilka som är Johns egna favoritförfattare och vad han själv läser och lyssnar på. Nu tänker jag röka. Det ser helt ut som det röker i sidan av skärmen med alla de här gråa hjärtarna som stiger upp. Jag hoppas att det inte är en triggervarning för någon. Eller, triggervarning kommer nu! Jag tänker röka! Favoritförfattare? Ja. Min favoritförfattare är Selma Lagerlöf, eller jämt skägg med Gabriel Garcia Marquez. Men med detta sagt så vill jag verkligen, för nu håller jag på, alltså jag stylade lite med att säga lite på italienska, för jag håller på att läsa, den här har jag läst nu 3 gånger, för att jag vill nästan kunna den utan till. För att den är på italienska och jag lämnar en massa ord genom att lära mig utantill. Men alltså, jag är inte rädd av Niccolò Ammaniti. Den finns på svenska. En fantastisk bok. Så jävla avskalad. Så avskalat, snyggt språk. Jättebra historia. Det var han som skrev också Il Miracolo. Den tv-serien i 6 delar, de som hittar den här Madonna-statyn som gråter. Är det vad den gör? Ja, det gör den. Gråter med blod till och med. Som var en fantastisk tv-serie. Men Niccolò Ammaniti, Jag är inte rädd, Ionono Paura, den kan jag verkligen rekommendera. Sen, med detta nämnt, och så är Lagerlöf Marquez mina favoritförfattare, lite Julio Cortázar också, men med detta sagt så vill jag gärna berätta, eller bara visa upp den bästa bok jag läst på många år. Jag blev så jävla förvånad att den var så bra. Den här. Vi läser mycket. Vi läser mycket högt för varandra, jag och min hustru. Och den här var en av de högläsningsböcker jag hade. Jag tycker den är Klara och solen, Kazuo Ishiguro. Utgiven efter han fick Nobelpriset. Jag menar, flera har säkert sett Återstoden av dagen, filmen, eller läst boken. Eller Vi som var föräldralösa heter den väl, eller Den otröstade. Jag har läst alla de där och tyckte det var jättebra. Ishiguro är en sån författare som jag följer, men Klara och solen, alltså. Det var grejer det. Det är en robot som är huvudperson. En sån här humanrobot, en sån här som man ska ta hem och ha som sällskap eller hjälpa till i hushållet eller ta hand om barnen eller så här. Med ett väldigt... på något sätt handlar det om att försöka förstå att... förstå livet. Som Klara då, roboten, utifrån sina begränsade förutsättningar försöker göra. Den är oerhört rörande, vacker, spännande. Fantastiskt språk. Klara solen. Jag kan inte nog rekommendera.
Jo, och sen så... Nu bara, jag tittar på min dator här. Det här är en padda. Nu hoppar vi över till Instagram. Där... här är en som frågar, Patrik Larsson frågar. Vad jag tycker om den amerikanska filmatiseringen, låter rätt att komma in. Jo, jag brukar säga så här, och då säger jag det igen, att jag tycker att Låter rätt att komma in, Thomas Albertssons film, är en av de bästa svenska filmer jag sett, en av de bästa skräckfilmer jag sett. Let Me In, det är en av de bästa amerikanska skräckfilmer jag sett. Från 2000 och framåt. Så att det måste begränsas. Men jag tycker fortfarande det är en superbra film. Jag tycker inte att det är ett mästerverk som jag tycker att Thomas Alfredsons film är. Men jag tycker det är en väldigt bra film. Och Matt Reeves, vi kommunicerade lite innan och även efter. Och vi fortsatt som pratade lite. Det kom verkligen från ett äkta engagemang. Han var verkligen berörd av historien och ville göra den. På sitt eget sätt. Och jag tycker han gjorde det väldigt bra. Han har tagit fasta på lite andra punkter än vad Thomas Alfredsson gjorde. Och har inte samma grundstämning som Thomas gjorde. Det är mer av en skräckfilm, lät mig igen. Men jag tycker den är toppen bra. Så det, ja, jag gillar den. Sen har vi då konkavbasisten som har frågat. Det förstår jag inte ens vad det betyder, men det är okej. Som tycker om mina inläsningar. Tack för det. Jag gör dem numera oftast i sovrumsgarderoben i vårt hus. För det är mycket kläder runt om, ljuddämpande. Och varför jag inte läste in Himmelstrand? Ja, är det då våran granne och min gamla ståuppkollega Thomas Oredsson som har läst in den? Jag hade inte tid. Jag minns inte vad det var. Det var kanske Lilla Stjärna TV-serien jag höll på med då. Så jag kunde inte lägga den tiden. Och det var innan vi hade... etablerat det här systemet med att jag sitter i sovrums garderoben och läser in. Det hade inneburit att jag behövt åka fram och tillbaka till Stockholm till en studio många gånger. Och jag hade bara inte tid under den perioden. Så är det. Och så säger konkavbasisten också, jag tyckte verkligen om vänligheten. Men jag är glad att John återgick till skräckgenren i med verkligheten. Varför vänligheten så går ifrån skräckgenren och varför är den så jävla lång? Han skriver inte precis så, han skriver lite snällare. Men han menar ungefär det. Ja du, det är inte helt, nu såg jag sett filmen, jag tyckte filmen verkade så konstig, gränser, inte så konstig. Ja, nej men, verklighet, det är kul att tycka att verkligheten är en återgång till skräckgenren då, för att det, jag vet inte riktigt om det är, det kommer en riktigt läskig scen mot slutet. Alltså... jag kan inte ro för de bilder jag får. Återigen, plågen i hjärnan. Sen en del är inte ren skräck. Det är att undersöka bilder. Och i vänligheten, då hade jag 5 stycken huvudkaraktärer från början. Som jag hade sett. 3 killar, 2 tjejer. Och sen så skrev jag liksom ganska detaljerade karaktärsporträtt av dem. Där jag skrev liksom vilka de är, vad deras bakgrund är, vart de är på väg. Låter de själva prata. Så bara i en monolog för att prata till mig. Säga vilka människor de är. Och de karaktärerna tyckte jag blev så pass intressanta. Framförallt Johan i vänligheten. Som bara skulle vara en helt marginell karaktär. Han bara växte och växte. Och jag tyckte han blev intressantare och intressantare som person. Och så ville jag skriva en så här episk Norrtälje-roman. För Norrtälje är ju en smula underrepresenterat i litteraturen. Så jag ville skriva en fet Norrtälje-roman. Och så blev den fet. Och så, men det var framförallt jag fick så mycket feeling när jag skrev Vänligheten. Det var under 2 år på Kuba. Jag tror det är en av de böcker som tog kortast tid att skriva. 7-8 månader sammanlagt. För jag skrev ofta 10, 12, 14 sidor per dag. Under ett antal veckor. Den löpte iväg med mig. Vänligheten. Och sen på gott och på ont. Det vet jag att i mina anteckningar så skrev jag att jag ville återkomma till den liksom, så här friskhet som rådde när jag skrev Låt den rätte komma in. Att bara skit i reglerna. Det är bara låt det komma, låt det vara. Och inte vara så kontrollerad som jag varit typ fler. Från min lilla stjärna så tycker jag att det varit mer... kontrollerade språket, tänkt mer på hur jag skriver saker och ting. Med vänligheten så vill jag liksom släppa mig själv på grönbete.
och bara låter det vara. Det finns ett parti där som heter Marcos fest till exempel, som jag tror det ska bli 8-10 sidor. Jag tror det är 40-50. Bara för det var så kul. Det var så roligt med när de här clashade, de här karaktärerna med varandra på olika sätt. Så därför blev den så lång. Jag fick så mycket feeling. Och det är samma sak. Egentligen är verkligheten också uppkommen av en feeling. I och med att jag höll på med också sånt här jättelångt projekt. Jag höll på att skriva en amerikansk tv-serie på engelska. Och det var ett storslaget projekt. Jag hade blivit typ ekonomiskt oberoende för resten av livet om det hade gått i lås allting. Vilket bidrog till att jag jobbade med det så länge. Innan det kapsejsade och började bli för mycket finansiärer, producenter och människor som hade åsikter. Och det var för krångligt och det var för... Men så kom det en paus i kontraktsförhandlingar och allt sånt där. Det är inte riktigt visst vad jag skulle göra. Och så fick jag den här bilden av hon som satt i fåtöljen och flugan och sen, ja vad fan. Och så skrev jag den jättefort. Jag höll parallellt på med att renovera en stuga och bygga tak och sådär. Men i alla mellanperioder, men jag väntade på virke och sådär. Så skrev jag på verkligheten. Det var en väldigt bra berättelse att ha i det läget. Nu kommer jag... Det är så konstigt att föreställa sig att ni sitter där ute och lyssnar på mig. Jag pratar ju bara in mot mig själv, spegelvänt för mig själv. Mot den här... som står här. Tack, konkavbasisten. Varsågod. Där kom det upp. Men nu ska jag titta på mejlen här och se om Hans-Åke, som nämndes tidigare, Hans-Åke Lilja, som sköter mina grejer, om han har fått syn på några kul frågor som ni har skickat med när jag har pratat. Frågemail 1 heter det här. Oj då. Men där var ju konkavbasisten. Men här kommer lite grejer. Här har vi... Åh, herregud. Kul fråga. Bo Jester. Hur uttalar man det? Bo Jester. Vilken är Peter Himmelstrands bästa låt? Det är den typen av frågor jag gillar. Alltså jag tycker då... Jag måste ge ett tråkigt svar. Jag tycker väldigt mycket om... Jag har sjungit den vid många tillfällen när jag framträtt. Jag har tagit Stockholmare skulle bara skjutas. Stockholmare skulle bara skjutas. Men jag tycker... Det börjar verka kärlek på mig. Tyvärr. Jag tycker mycket om... Hambostinta i kortkort. Är väldigt förtjust i, och det är även det nämns även i boken Himmelstrand. Så här börjar kärlek med Agneta Fältskog och Björn Ulvaeus. När det fortfarande var på topp med de två så sjöng de med den här duetten. Den kan jag verkligen rekommendera. Så här börjar kärlek. Det är en slags svensk Strangers in the Night. Den liknar den lite i stämningen. Men jag säger ändå att du bör väcka kärlek på mig. Och jag hade länge den och Tusen och natt som bästa låtarna i Mello någonsin. Men redan i första deltävlingen, Hold Me Closer, var så här, papp, här är bästa låten som har varit i Mello någonsin. Så att, yeah, jag tycker den är fantastisk. Fantastisk framförande, fantastisk låt. Ja, så Peter Emerson. Det var det. Jag försöker komma på något mer riktigt kul. Det är en kul fråga. Och herre jävulen. Vilket konstigt namn. Vilket långt namn. Det var Ylva Lull. Det var inte så svårt. Kommer du till bokmässan i år? Ja, det gör jag. Det har varit några års uppehåll nu. Men det gör jag. Jag ska dels... ha ett samtal med Erik Helmersson som har skrivit en bok om sociala medier och en moderatpolitiker som jag inte läst den här, men jag ska göra innan dess. Han och jag ska prata och sen ska jag vara på ofta Svenska kyrkans Se människan-scenen, vilket jag tycker är roligt, för det är ofta teologer, präster eller så här, som håller i samtalen och som gärna vill tala om mer existentiella frågor eller ta upp de aspekterna. Jag och Dan-Erik Salberg har pratat i många år och det har varit jättefina samtal. I år är det en annan snubbe, jag vet inte vem det är, men det är generellt så allting som Se människan anordnar har varit bra. Så kommer jag vara i ordfrontsmonter också för de som inte orkar betala de här pengarna som det kostar att gå på bokmässan, jag förstår inte. Men jag kommer till bokmässan, ja.
En fråga om verkligheten av Monsi on Insta. Okej. Om det är John eller John vi pratar nu med nu. Ja, det är också en kul fråga. Nej, men det är väl typ jag. Jag tror inte jag uppträder inte så mycket. Jag gör ju det när jag står på scen eller som nu. Någonstans, det är väl John, halv John. Jag är väl inte så här generellt uppjagad till vardags. Som jag, trots att ni inte kan se era ansikten, bara era små, vad heter det? Era små thumbnails. Vad är det? Det är Robbie Williams och han här med. Ja, nej, men det är väl typ jag. Det tror jag. Jag tror inte att människor som känner mig nära eller min familj så här, skulle säga liksom, fan vad falskt du är när du har din livesändning. Du, ditt as. Du som är så otrevlig normalt. Det, nej. Sen har vi då, ja, med glasen, Claes Olsson, 3 för 200. Julia Struverstaff. Ja. Det finns väl en kortare novell i någon samling om när Oscar och Eli utifrån en annan karaktärsperspektiv. Ja, det gör det ju. Den heter Låt de gamla drömmarna dö. Och finns i novellsamling med samma titel. Som jag tycker är en av mina bättre noveller dessutom. Så den kan man läsa och man får svaret på hur det går för Oscar och Eli. Även om de inte alls är huvudpersoner. Det är två helt andra huvudpersoner. Det är en kärlekshistoria, men inte mellan de två. Men man får veta hur det gick för dem. Och sen när man fortfarande har några frågor, då finns det då ytterligare en kort novell som heter Varför dröjde du, heter det på svenska. Där man också får veta lite hur det gick. Det här var mycket ett svar på det som kallats grooming-teorin inom filmen. Att Eli egentligen bara är tillsammans med Oscar för hon vill ha en ny Håkan. Hon vill ha en ny, eller han, ingen spoiler, flera har inte läst den. Vill egentligen ha en ny liksom, mänsklig varelse som kan fixa allt det praktiska runt omkring. Att ha lägenhet och leva ett liv som vampyr i den verkliga världen. Och med Let Me In så blev ju den amerikanska versionen, så blev ju det ännu tydligare. I och med att Oscar, eller vad heter han, Owen, hittar den här fotoremsan. Där man ser Håkan, eller vad nu heter den amerikanska versionen, som ung tillsammans med Eli. Men det är ju var inte alls min avsikt. Tanken slog mig aldrig ens. Inte ens när jag skrev manuset, inte när jag såg den färdiga filmen. Låt mig inte komma in. Att man skulle tänka det. Det här var ju, det är ju bara kärlek. Det är bara, inte det Eli gör. Och då var jag tvungen att skriva en novell för att ge min version. Det är en fullständigt rimlig tanke. Och vem vet, jag kanske hade använt den själv. Men den slog mig aldrig. Därför att jag ville ha de där två. Och att det skulle vara den här kärleken. Jag tycker den är så fin när de ligger i sängen. Både i boken och ännu mer i filmen. Det där Eli kommer och blod runt munnen och kryper ner där. Och har jag chans på dig? Oh, det är min favoritscen jag skrivit. Det är ett tag sedan. Men ja, jaha. För att inte skriva ner, Elisas DHD skriver, för att inte skriva ner så mycket, det är väldigt många post-it-lappar i bakgrunden. Ja, jo, men det är det ju, ja. Där, ja. Jo, det där är till en roman som heter Värdet, som jag vill ge mig nästa. Jag behöver dem för att det är sån uppfuckad struktur i den. För att den är helt icke-linjär. Det kommer hoppa fram och tillbaka i tiden, så att man får veta sen varför det blev så här, som... Här har vi en människa som fått hörseln bortbränd och hans öra är svart. Och sen 20 sidor senare så finns det en gasolbrännare på kontoret som de använder för att göra det här, eller huvudpersonen. Och sen så, kanske 40 sidor efter det, så får vi veta varför är det en gasolbrännare på det här kontoret. Alltså det här är inte faktiska grejer, men det står, ja, men här, den var med någonstans, blir flodd med elektrisk hyvel. Blir itusågad, får spikar i huvudet med spikpistol och sen så fäster de kylskåpsmagneter på det.
Som sagt, jag har lämnat det här. Den här är extremt vidrig, den här berättelsen. Jag har skrivit kanske 40-50 sidor på den. Jag har framförallt skrivit många dödsscener som är riktigt jävliga. Så till den punkt att min hustru, som tål mycket och har liksom börjat gilla skräckfilmer och sådär sen vi blev tillsammans, har sagt att jag vill inte höra mer. Så illa är det. Sen har vi Nina Stenborg som frågar: i verkligheten, angående att Heidi spelar en roll för att roa sin publik, har du lånat från dina erfarenheter att vara författaren John Ajvide Lindqvist? Nej, jag vet inte. Ja, kanske. Ja, men jag sitter ju här nu i min reality. Så det kanske jag har på något vis. Jag menar, vadå? Man lånar ju alltid någonting av sig själv till karaktärerna. Och mitt stora genombrott var att jag skrev 10-12 sidor på verkligheten i tredje person. Som tyvärr blev satir. Det blev ganska kul, men det blev ren satir. Och det funkade inte. Och sen så insåg jag, fan, jag gör Heidi till första person. Jag skriver i jag-form. Och jag gör henne bright. Jag gör henne intelligent. Hon är inte en bimbo som bara vill liksom uppträda för kamerorna med sitt duckface. Utan hon är en intelligent, genomskådande människa som egentligen lider av den situationen hon har hamnat i. Och försatt sig själv i. Och inte riktigt kan ta sig ur. Och hon gör de här liksom futila flyktförsöken för att ta sig ur sin reality. Men sen har ju då det där hänt. Som visar att det går inte. Det, som sagt, jag ska inte spoila boken. Men det där är någon slags uppskruvad version av den verklighet som Heidi faktiskt befinner sig. Även som vanlig människa. Men sen hur mycket det är jag. Jag tänker väl att jag har ju försökt någorlunda hålla på min integritet, mitt privatliv. Att inte fläka ut mig i onödan. Och det här är verkligen en mardröm för mig. Heidis situation är, det är verkligen att skriva på ett plan av min egen skräck. Just att förpassa sitt själsliv till offentligheten på det viset. Jag menar, i viss mån är det jag sitter här och gör, men jag väljer ju. Men så att någonstans är Heidi jag så tillvida att hon representerar en nivå av skräck som jag har. Att inte ha kontroll. Eller inte bara i besittningsrätt av sitt eget liv. Sen har vi då, and then we have another question in English by Daniel Mann. Any further word on the Handling the Undead movie? Yeah, I do. But it's nothing I can talk about, unfortunately. But let's just keep it at it looks very promising. And I mean, this you can find on the internet, it's not a problem, but it's directed by a fairly young female Norwegian director who's made some great stuff. She's made a feature film, a very strange one. She's made a lot of videos. She's made a few short films, she has a visual language, which is very much her own, Tia Vistendal. And I'm sure that she will make yet another completely different kind of horror movie, like Border and Let the Right One In. This is going to be something special. I can't tell yet if it's going to be a masterpiece, like more or less the other ones are, but I hope it will be, and I feel confident there's a great chance it will be. It will definitely be something special. A zombie movie like none before it. okay, can we see om jag har, let's see if I got some new questions in English or en español, por favor. Okay. Lilja har, Hans-Åke har skickat ytterligare. Och jävlar! Nu kommer det frågor här. Och jag får ta en sig till. Det här är väl ungefär vad vi kommer klara av. Shit. Åh gud. Men det är bra! Det är schysst! Det är kul att ni frågar. Kul att ni är engagerade. Jag har ingen aning om hur många som är här. Man kan vinka, man kan trycka på en knapp. Jag vet inte varför jag ska göra det. Jag kan vinka ändå. Ja. Mm. Varje timmen podcast. Ja, där var jag med. Hej. I vilken utsträckning, också en väldigt bra fråga. I vilken utsträckning spelar nostalgi en roll för ditt romanskrivande? Mycket bra fråga. Jag tror ganska mycket. Inte verkligheten.
Men det finns att återuppleva stämningar och att när dofter doftade mer. Och när man inte hade så mycket förutfattade meningar om tillvaron. Eller tankar, inte egentligen ens identitet var oformad. Att återvända till det medvetandetillståndet som är en slags nostalgi. Det har absolut en betydelse. Den roman jag håller på att skriva nu, som heter Sommaren 1985, lyssna på titeln. Fast den kanske heter Svärtan, Sommaren 1985. Men den handlar då om en skärgårdsö som heter Särsö, som inte existerar i verkligheten. I Stockholms skärgård, där det är liksom ett sommargäng av kompisar som när romanen utspelar sig är om 13 och 14 år. Tre tjejer och fyra killar. Som alltid hängt ihop sen de var små. Liksom. Och vad de gör. Och sen händer en grej. Jag tänkte i början att det här ska vara min The Body. För de som kan Stephen King. Eller Stand By Me då. Sen har den utvecklats åt ett annat håll. Men den är väldigt nostalgisk. De första raderna är. Det var den sommaren. Sommaren 1985. Live Aid-sommaren. Ja, och så kan jag använda mig av mina egna minnen från Live Aid-sommaren. För alla boomers som tittar på det här och vet vad Live Aid var för någonting. Men det är en halvsida förklaring vad Live Aid var för någonting. Det var det här, det var via satellit. Det kommer jag ihåg, det var så här, wow, det skrevs mycket om det. Kablaget över Atlanten och synkningen och det var satelliterna. Och det är att man föreställer sig de här jätteartisterna som man kände till, Bowie och Sting och så här. De skulle åka upp i satellit liksom, inte så, men skickas upp. Och sen bara, boom, ner till våran lilla by, våran lilla tv, via satelliten. Att det var någon så här, wow, vi är med om någonting. Det händer något. Det är som Sandra Ilar säger. På med pjäxorna, för nu blir det störtlopp. Nu händer det. Nu är Jesus här. Ja. Alholmskan har frågat, varför blev aldrig bröderna Lejonhjärta av? Ja, har du. Om dessa väggar kunde tala. Ja, nej, men det finns många anledningar. Men jag... låt säga då att den korta versionen är att det blev för stort. Det skulle till för mycket pengar. Det skulle till amerikanska pengar, engelska pengar. Det skulle till en jäkla massa pengar. Det skulle bli ju i särklass den dyraste svenska film som någonsin har gjort. Så jag tror inte... Den skulle spelas in kanske i Nordnorge, men... Folk blir nervösa när det är mycket pengar inblandade. Folk har mycket åsikter. Folk vill ha klausuler i kontrakten. Som kanske vissa av de inblandade inte kan gå med på. Och sen så kan det ta ett halvår att ta sig ur de här kontrakten. Försöka hitta en ny huvudproducent. Alltså det är rena teknikaliteter. Det är inte att Thomas Alfredsson fick liksom hjärnstopp eller att något... Det är en på många vis lite sorglig historia som jag inte tyvärr inte kan gå in närmare på. Men mitt manus var bra. Jag tror inte det hade varit ett öga torrt. Jag hade lagt till och dragit ifrån och utvecklat vissa grejer. Nu röker jag igen. Fan. Nu blir det upprörd. Det har fått arbetet med Rafi. Ja. Kommer du skriva någon bok som inte är en renodlad skräckbok? Det har ju inte jag en aning om. Vänligheten är inte en renodlad skräckbok, inte alls. Det är ju många så här riktiga skräckfantaster som är rätt besvikna på den och tycker. Eller överhuvudtaget tycker att jag har liksom bara... Jag har mojnat, jag har softat till mig, jag har blivit för snäll. Men som sagt, värdet och svinen kommer. Svinen är en annan bok, men sen är färdig. Men det var en 80-sidig lång novell som berättar hur det går för dansbandet Tropicos som har figurerat i många. Deras dansbandsbuss, de är på en så här galleriaöppning och spelar oengagerat. Och sen blir deras dansbandsbuss då, deras turnébuss blir kapad av två stycken grisbönder. En bror och en syster som har planer för Tropicos. Ja... Men jag har inga sådana planer. Men vad du har skrivit, alternativa fakta om fåglar. Ingen skräckbok. Jag har skrivit Sulke och Bebbe regerar okej. Barnbok.
båda ihop med min hustru som gjort akvareller till. Ingen skräck i någon av dem. Även om det finns ett kapitel i Sulke och Bebbe som heter Sulke och Bebbe möter döden. Och sånt här, även på Gudberget, kungen, de träffar på mycket folk. De möter gubben med huvudet under armen också. Så att, ja, ja. Mm. Men det är inte skräck, det är för barn. Det var någon som gjorde mig så glad. De berättade att det ingick i deras familjetradition. Varje gång de ska åka, jag har spelat in den som ljudbok också. Att barnen har blivit större, men när de ska åka till fjällen varje år. Det ingår, då ska man lyssna på Sulke och Bebbe i bilen. Det är inget snack, det har vi gjort i många år. Sulke och Bebbe, det hör ihop med resan. Ja. Daniel Forsmark, bästa skräckförfattare. Ja. Jag skulle då säga Clive Barker. Jag har läst liksom hur mycket Stephen King som helst. Jag tycker han har gjort några, även på senare år, en riktiga höjdare. Finders Keepers tyckte jag var hur bra som helst. Det var liksom verkligen back to form. Sen tycker jag han har skrivit ett antal romaner som kanske har varit bättre som långnoveller. De känns väldigt uttöjda. Det är mycket att man bara hänger runt med huvudkaraktärerna. Sen är Stephen King väldigt bra på fluff. Alltså det här som bara är, att man bara är med huvudkaraktären 20-30 sidor till. För inte så mycket till handlingen. Man är bara där. Ja, och han fixar det så jäkla bra. Men med detta sagt så Clive Barker är min stora favorit, men han är ju inte så produktiv längre. Men sen läste jag och skrev till dem en blurb som jag nästan aldrig gör till, hon heter Mariana Enriquez, argentinsk författarina som har skrivit en bok som heter Vår del av natten, som kan vara den bästa skräckroman jag har läst någonsin. Kom för ett år sedan på svenska. Bara det faktum att man översätter den argentinska författaren till svenska, en över 500 sidor lång bok. Den är fantastisk. Jag kan varmt rekommendera den. Ja, men det är det. Annars, nej, jag kan komma på många, men det är, nej. Vilken av dina andra böcker skulle du vilja se som film? Frågar Andreas Wennblad. Ja, alltså Lilla stjärna har jag ju då ett 4 timmars tv-manus till som är gånget och genomgånget och genomtröskat. Och jag tycker ju Lilla stjärna fortfarande är min bästa bok. Så att den som vågar sig på den. Och det finns vissa planer, tankar kring att göra det. Det finns även grejer kring en novell jag skrev som heter Evig kärlek. En annan grej som är i alla fall rejält på gång. Det är ett originalmanus, alltså inte en bok som jag skrivit som heter Magiska världsrådet. Som också där alla huvudpersoner är mellan 75 och 80 år. Som också är på gång. Men ja. Men annars, nej, men det är Lilla stjärna. Jag helst skulle vilja se. Det är så häftigt om ni gick få till den. Patrik Larsen säger, jag har sett filmen Gräns men tyckte handlingen samt filmen verkade så konstig. Vilka tips kan du ge om man är intresserad av att börja läsa boken? Ja du, jag vet inte. Jag vet inte vilka tips. Ett öppet sinnelag. Det är inte så konstig. Det är med att Tina ser väldigt konstig ut och vore. Men det finns en anledning till att de gör det. Jag tycker det är en underbar film. Sen hela det här pedofilringspåret, det fanns inte i mitt manus och finns inte. Det finns ju antytt i novellen. Men det har lite större plats i filmen. Men det var inte mitt. Men jag insåg att det behövdes en sån typ av drivande handlingselement. Så det, men det, jag vet inte vilket tips. Som sagt, öppet sinne. Ta det som det kommer. Ta det som en man. Hur går det med värdet? Jag frågar då Sanna Brightside. Jo, men alltså det går rätt bra. Det är bara att jag har så mycket annat. Den är så jävla komplicerad. Dels tror jag att den är, som sagt, väldigt många människor kommer. Folk som är lite mer hardcore skräck, att det verkligen är så här fasansfullt det som händer, kan ju gilla den, va? Men väldigt många människor kommer skrämmas bort av att den är så hemsk. Det är inte alls en vänligheten, även om det börjar på samma bokstäver. Och sen de som är hardcore fans för skräck och verkligen vill ha det här vidriga splattret, de kommer ju skrämmas bort av att tidsstrukturen är helt vansinnig. Så att i slutändan kanske det finns 2 personer som kommer vilja läsa den. Och då är den jättekrånglig att skriva dessutom. Så att, men det går. Jag har väl 40-50 sidor skrivna. Många riktigt läskiga scener. Ja. Till ni har frågat, favoritbok av King? The Dead Zone. Det var
Ja, det var min... Ja, även Cronenbergs film tycker jag är jättebra. Jag är väldigt förtjust, var, eller var och är väldigt förtjust i Christopher Walken, så att... Oh, jävlar, Crimes of the Future! Nu håller vi tummarna för. Den ser riktigt läskig ut. Och Viggo Mortensen, kan det bli bättre? Ja, nej, favorit på Tucker King, The Dead Zone. Emil Boomer har frågat, när kommer Svinen ut? Vill gärna se renodlad splatter från dig. Ja du, jo nej men den ska nog, min plan är, Svinen är på 80 sidor, värdet kanske blir bortåt 200. Så att tanken är att de ska komma tillsammans och ska heta Svinen och värdet. Vilket är en ganska bra titel i sig. Jag måste bara skriva färdigt värdet. Men det dröjer några år, det dröjer ett par år. Jag ska jobba med värdet i augusti. Jag har en tidsplan som rör andra saker. Det kommer andra böcker. Det kommer andra grejer emellan. Men jag har 5-6 veckor i augusti där jag ska jobba med värdet. Så att den, jag släpper den inte. Det är fina grejer. Det är inte alls, det är riktigt fula grejer, men ändå. Maria VVK, favorit, men det var ju du igen. Favorit Morrissey. Vad jag vet finns det bara en, men då kan vi räkna in The Smiths också, va? Jag är väldigt förtjust i How Soon Is Now. Jag är så jävla simpel, jag är ledsen. Jag är så jo. There's a light that never goes out. Jag är ledsen, det är, så enkelt är det. Men jag var väldigt förtjust i Blue Dreamer's Eyes. Som inte ens finns på någon skiva. Som bara släpptes via någon, det var någon slags demo eller någonting. Som jag lyssnade jättemycket på under en period, den enda låten. Jag tycker den var jättefin. Jag kommer ihåg att det var i samband med släppet av Gräns. Där den filmen skulle komma. Då bodde på ett hotellrum och jag lyssnade på den låten om och om igen. För att komma i stämning. Still I look at the world through Blue Dreamer's eyes. Den är väldigt förtjust. Så det är ett lite mer obskyrt svar i alla fall. Oj, Alexanto har frågat. Älskar ditt språkbruk i verkligheten. Hur mycket kommer naturligt momentant? Hur mycket slipar du senare i utkasten? Väldigt lite. Jag stryker mest ord när jag redigerar. Här frågar de bara, gillar du något svenskt band eller musik? Håkan Hellström. Något så in i bomben. Men det har kommit lite som jag... Nej, jag gör inte särskilt mycket åt språket i efterhand. Ibland jag kan säga att det är ord som är likljudande. Eller samma ord som står för nära varandra i två meningar. Eller att jag har återanvänt en halvformulering och det känns att det är samma. Så att nej, jag gör inte så mycket i efterhand. Alls. Nu säger jag människohamn, säger Robin Gavie. Världens bästa bok, tack för det. Och min mammas favoritbok också. Det är det jag brukar rekommendera till människor som är, tycker att, men du skriver så otäckt. Så jag gör inte alltid det. Människan kan du läsa. Gillar du The Smiths också? Ja, det gör jag. Ja, men då ska du läsa den. När det blir film om människan. Ja, jag och Thomas Alfredsson var ju på gång med den för jättelänge sedan. Men det är inte aktuellt längre tyvärr. Vad jag vet. Vi kanske plockar upp det igen. Men ja. Emil Boomer igen, är det en V-trilogi med vänligheten och verkligheten? Nej, de har ingenting med varandra att göra. Vänligheten, verkligheten, värdet, de har ingenting med varandra att göra. Det kan vara som lite som en luring att den heter så likartat, men tyvärr, det, verkligheten och vänligheten är fullständigt fristående. Däremot så Himmelstrand, rörelsen X, det är en trilogi, vilket jag ser många har missuppfattat, vilket gör att många tycker att Himmelstrand, vad var det som hände egentligen? Vad var det här för slut? Men den skulle ju fortsätta. Eller om man bara börjar med att läsa X, var kom allt det här ifrån? Så att vi får se, det kanske kommer någon specialutgåva framöver här, där alla tre ingår. Någon sån här riktigt fet jävla pocket som får bara heta Platserna. Och då ska jag försöka skriva Sigge också. Den novellen som avslutar alltihop. Därför att för den som har läst X så är det ett ganska radikalt slut. Ett väldigt explosivt slut. Men Sigge har större planer än så. Det här är bara ett led i någonting annat. Ja.
Nu tror jag det blir dags att ta sista kollen här på om det har kommit några frågor. Hans-Åke, du är en klippa. Du bara skickar. Tänk om jag satt här. Vad mycket frågor jag skulle missa. Är det den som är här spör? Hans-Åke Lilja. Vilken kille. Ja, då ska vi se. Ja, det här är bara... Vi tar de här fyra också då. Sen får det vara bra. Du jobbar väl en man nu också när släpps den? Ja, men sommar 1985 heter den. Nostalgisk då. Tack för den frågan. Ja, det här heter en rotyoga. Rotrock. Rotyoga. Vi har kontakt med marken. Vi känner rötterna växa ner i hjärtchakrat. Ja, förlåt. Gjorde du research om spiritus till människohamn? Och var hittade du sånt för källor? Ja, alltså... Det finns ju en bok som jag återvänder till då och då. Sitter och bläddrar i den här. Klintberg. Bengt-Av Klintberg. Det är en hel del. Härifrån plockade jag liksom grundmaterialet till spiritus. Men sen gjorde jag ju om den väldigt mycket. Eller gjorde den till något annat. Men det här med... Jag tror att det ingick i den här. Spiritus var ju någonting som man skulle använda. Det var någon slags magisk varelse. Jag är inte säker ens på att det var en mask. Det var lite oklart vad det var för slags varelse. Men man skulle... Det som jag tilltalade med den, det var att man skulle ge en saliv. För att hålla den vid liv och för att fortsätta ha god tur och sådär. Eller vad spiritus kunde ge pengar. Och just det här med att... Att man ger en saliv. Just den detaljen gillade jag och tog med. Men sen är det mycket med spiritus som inte... likadant. Have you ever read Junji Ito's manga comics? Yeah, sure. I've read both. I'm reading Shattered at the moment. It's like a lot of short stories in graphic form, of course. He's a genius. I've read also, of course, Spirals and what's it called? The Fishes. Gio. Yeah, this one. Yeah. Junji Ito. I mean, what a complete failure. Fuck it. Silent Hills. I mean, what's his name? Yeah, Hideo Kojima, Guillermo del Toro, and him. I mean, it's what might have been of that. I mean, some of you might have played a playable teaser. I've only seen the video of it. It looked fabulous. So yeah. I've read Junji Ito, not all of it, but quite a few. I don't know anyone. It's one of the few people who can actually make drawings or comics that I find genuinely disturbing. He's a great, he's a wonderful writer. Och tillbaka till svenska. Måns on Insta. Jaha, men det har jag sett tidigare. Utgår ofta från monstret när du skriver en bok. Hur viktigt är monstret för storyn? Ja, det där är så olika. Jag kan utgå från så väldigt mycket olika saker. Som i den senaste boken i verkligheten, att jag bara hade en bild som jag utgick ifrån. I vissa fall så har jag nog haft monstret. Jag menar typ min roman Lilla stjärna, den här, ja, håll för öronen de som inte har läst den. Den här massaken på Allsången på Skansen, den skrev jag liksom ganska tidigt i processen. Bara för att så här, hit ska vi. Och i det fallet så kan man ju säga att denna massaker är monstret. Nu kan du ta bort händerna från öronen igen. Jag visste när jag skrev låten Rätt att komma in till exempel. Jag visste inte ens att det var en vampyr från början när jag började skriva den. Eller när jag började hitta på den. Jag bara visste att det skulle komma något från den andra sidan till Blackieberg. Och så se hur människorna reagerar och vad som händer. Men sen insåg jag att en vampyr var det bästa monstret. Och jag menar, hanteringen av odöda, det är klart att jag visste att det var zombie. Men monstret... Jag vet inte, har jag gjort något riktigt bra monster? Jag tycker egentligen... Om vi kallar badkaret i rörelsen, den här svarta sörjan i badkaret, för ett monster. Det här som tillåter människor att färdas till den andra platsen, till det här fältet. Då tycker jag att det är ett ganska originellt monster. Jag nämnde förut Vår del av natten av Mariana Enriquez. Vad jag tycker den har fantastiskt är att den hittat på ett helt nytt monster. En helt ny mytologi.
som jag aldrig har sett någon annanstans. Man sneglar ofta på Cthulhu, H.P. Lovecrafts Cthulhu-mytologi, om man ska ta det som så här existentiellt, det stora monster, det som är liksom idiotguden som är bakom alltihop. Men Mariana Enriquez har liksom lyckats göra något helt nytt. Och det är inte förunnat så många. Där var det monstret. Ja, och sen har vi Robban Gavi, blir det film av Människohamn? Ja, men den har jag redan svarat på. Man vet aldrig. Det finns generellt väldigt mycket. Det är mycket grejer som pågår, kan man säga. För film, för tv, för teater. Låt den rätte komma in. Uppsättningen, jag vet inte hur många uppsättningar har gjorts nu runt om i världen. Det är vansinnigt hur mycket som har kommit. Jag tror det ska bli en musikal i Sydkorea. Och då, vad jag fattar så ska de håller på med en amerikansk tv-serie nu som ska på något sätt utgå från den. Men även den i Korea. Det är jättekonstigt allting. Det är mycket sånt som pågår. Det tar mycket tid. Och jag tycker att jag är duktig på det viset att jag förmår ändå att inte bli allt för upptagen. Att faktiskt isolera skrivandet. Nu kan vi, nu ska vi säga nu tar jag det som kommer här. Death Note, ja, det har jag inte sett. Och tyvärr så kan jag ju då inte, jag ser bara det som ni skriver precis nu. Om inte Hans Åker lyckas samla ihop något allra sista. Fulet var en så bra pjäs, ja. Den blev jättefin, det tycker jag också. Den gick ju på tv och allting, det var bra gjort. Det var en novell som jag skrev till Färdlektyr. Den här SL är det väl, som gav ut den till alla niondeklassare. Ett sånt här litet häft, en liten broschyr med ett antal noveller. Sen så tyckte jag den var för mörk, för penalistisk, för obehaglig. Så att, nej. Och så skrev jag en berättelse som heter Tjejen istället. Men sen långt senare så frågade Galago om jag hade någon novell liggande, och då hade jag det. Och sen så, ja, så blev den väldigt uppskattad. Jag vet att den används i skolor och sådär, men det är nästan som man har i antologier och så här för skolelever att läsa, för det är passande. Elden Ring var någon som hade frågat om. Nej, inte än. Ja, min hustru har fullt upp med It Takes Two, som jag också varmt kan rekommendera. För de som gillar couch-coop. Alltså det här att man sitter in till varandra och hjälps åt för att klara ett spel. Det finns alldeles för lite sånt. Vi har kört Baldur's Gate, Diablo. Men It Takes Two, som är Josef Fares bolag som har gjort. Den kan jag varmt rekommendera till alla som spelar tv-spel. Jättekul, jättegulligt, jättefint. Eldfödd, jag frågar någon här om jag ska se. Ja, kanske. Vi får se. Jag får se lite vad den. Jag är inte någon sån här som bara det kommer något med skräck. Tjejen var fruktansvärd. Ja, nu tappar jag på historien, skriver Konkob-bassisten. Jäklar, och du var på hugget då. Monkus på Instagram. Ja, men det kommer säkert någon antologi framöver. Jag har nästan tillräckligt nu för jag har kanske 200-220 sidor med noveller som har skrivit till olika antologier, som har skrivit till beställning, till tidningar, till utlandet. Så det kommer. Man måste över 300 i alla fall, annars är det lite för billigt. Det måste vara rejält mycket berättelser för att det ska vara en schysst novellsamling. Så att jag måste skriva några till. Jag började skriva sommaren 1985 för att vara det, men sen blev det en helt roman. Ja, jag Pokémon Go är fortfarande, frågar. Maria VVK igen. Jo då, det är jag min hustru som kör tillsammans på hennes telefon, men vi är på level 41. Så att, jo då, vi jobbar på. Vi är på plats 216 i quizkampen. Det är det. Man får svara på många frågor för att komma till den positionen. Men nu rör man sig väldigt långsamt. Ja, nej men hörni ni. Nu är klockan 7:50 och är det någon som känner? Vi tar de sista 5 minuterna så får vi kolla bara om någon som känner. Tack för toppenfin live, tack själv. Om det är någon som känner att det var någon viktig fråga som de verkligen ville ha svar för, som kanske har bläddrats förbi. Om Hans Åker har skrivit nya, duktig Hans Åker, men nu kan jag inte. Jo, bara en fråga. Have you ever considered visiting the US?
reser inte så mycket längre. Det är flygskam. Och dessutom ser vi bortresta flera månader per år. Alltså två månader på Kuba, en vecka på Sicilien. Och det får räcka med flyg i stort sett. Men ja. Ni inbjuder den här musikalen i Sydkorea. Då vet du fan, då får man kanske bita huvudet av skammen. Jag vet inte. Men okej. Tack för att ni hakade på. Att ni ställde frågor. Att ni var med. Jag hör er inte. Jag ser er inte. Ni är bara bokstäver som kommer och små... Men tack för att ni var hakade på. Det dör inte så länge när nästa bok kommer. Den är färdig. Det är en deckare.